Mikael Nyqvist, aktuell i Du försvinner. Kan du berätta lite om din huvudroll eller din roll i filmen? Jag spelar en försvarsadvokat som är svensk, som har gift sig med en danska. Och vi råkar ut för en bilolycka. Och jag får ett fall på mig med en man som har blivit hjärnskadad av en tumör. Och jag försvarar honom som min klient och blir samtidigt väldigt intresserad av hans hustru. Du har... Omoralisk människa, ja. Ja. Du berättade tidigare att du har vuxit upp med din svenska pappa, var just försvarsadvokat. Mm. Kan du hämta mycket därifrån i den här rollen? Absolut. Jag har tänkt hela tiden på... Jag växte upp med hans sätt att tänka över sina fall, och han pratade väldigt ofta där. Och han gick och pratade högt, ungefär som en skådespelare, med sina slutpläderingar. Och ville gärna prata om hans egen förträfflighet gärna i rätten. Så jag var tvungen att lyssna på mycket. Men jag var också att titta på honom i rätten. Han var en väldigt duktig advokat. Det var spännande. Han var brottsmålsadvokat. Och det är ju något som är väldigt tilltalande med den här världen. Att det som är sagt och då är det som är bevisat. Och man måste hålla ordning på tankarna på något sätt. Det är nästan som en sorts schack. Men framförallt då med pappa, min farmor sa att du måste välja den humanitära sidan. Alltså advokat och inte åklagare. För det är synd om människorna. Och det valde han då. Och han hade mycket empati med sina klienter. Och blev väldigt nära dem. Det var hans... Det blir du också i den här filmen. Var lite väl nära kanske, just frun. Då börjar jag skratta där, för det får man inte göra enligt lagen. Nej. Nej. Men du, hur kan du säga något mer om utvecklingen av den här rollen i filmen? Hur mycket kan du avslöja? Vad är det vi får se mer? I vissa scener får du se allt. Vi får följa med min roll då, hur min... karaktär försöker hålla ihop sitt liv med en väldigt handikappad fru, och samtidigt hur han ska lägga upp sitt fall. Och det är ungefär temat i den här filmen, att känslolivet och kroppen är en sak och knoppen är en annan. Och vad händer då till exempel med hjärnskada? Är vi de personer som vi var förut och så vidare? Så egentligen försvarar jag en tumör mer än en människa egentligen.